Och där försvann han en gång. Och han kommer genast med montren. Och mm. det är fantastiskt. Mm. Alltså, här kommer han. Och där kommer han igen. Mm. Nej, det är så spännande detta. Det är fantastiskt. Och blodrypan. Och vilka. Vilka tänder, vilka tänder. Vilka högt det. Mumlan. Vi håller på och bygger. Vi håller på och bygger en... Ja, vänta, ska jag få se? Vänta, får vi se här. Det kommer att visa sig snart. Vi håller på och bygger alltså. Ja! Blir det rätt? Titta. Ja, det, ja, det blir det. Det blir det. Ser. Det blir det rätt. Ja, det blir en. En. Vadå? Vet du vad det är? Ja, visst är det en katt. En katt. Ja. Nej, det blev det inte. Det blev en. Nu säger jag ju att det är en ko. Ju. Det är en ko. Ja. Ska vi se. Har du sett någon ko idag? Ja, jag fanns bara härifrån. Vi ska se hur den ser ut. Runt omkring. Ja. Hur ser kor ut runt omkring? Titta. Nu ska vi se här. Jaså, den ser ut så. Nej. Vad är underlig den ser ut. Ja, men det är där du ska titta. Nej, men vad... Nej, men... Vilken ko. Det är en farlig ko. En sån här afrikansk ko. Afrikansk ko? Ja, den ser otäckligt ut, tycker jag. Se. Wow. Vad är det? Detta är ju alltså en pilbåge då. Jo, det är en pilbåge egentligen, va? Men det har blivit en musikbåge nu. Ja, jo. Det ser ju väldigt underligt ut. Hittade du den på vägen hit? Nej, jag har fixat till den så här uppe i Norrland. Men förklara, det här det är ju faktiskt en pilbåge det här. Det ser ni ju, det ser ut precis som en pilbåge. Men vad är det här? Jo, du förstår att om man säger att en jägare springer omkring, va? Ja. Och så skjuter han med pilen. Ja. Och varenda gång han skjuter då, så hör han ju det här. Eller hur? Ja. Och så sen, för att få bättre ljud i det, va? För man blir intresserad av det här ljudet. Ja. Så sätter man den i mun för att få lite bättre ljud. Åh, alltså. Ja. Men sen så tog man matskålen och satte den till här, va? Och den är gjord av en... En kalabass. Och det är en slags pumpa som växer. I Norrland? Nej. Men den här grenen växer i Norrland. Men pumpan, den växer i Asien och i Afrika och lite överallt. Jaha. Men får jag fråga, har du hittat på det här instrumentet själv? Nej. Det finns egentligen över hela världen, va? Där det växer såna här och där det finns jägarfolk och inte... Uppe i Europa så här, va? Utan i Afrika och Asien och i Sydamerika har de det mycket också. Du, eller rättare sagt, Agneta och du har alltså varit i Afrika. Mm. Och där fick ni tag i det här instrumentet. Mm. Vet du vad det heter? Nej. Dosongoni heter det. Dosongoni. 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 Ja. Ja. Och det betyder, de är egentligen rätt lika på något sätt. Ska vi visa? Ja, just det. Ska du visa upp? Ja. Så ni ser riktigt
Så får ni se bra här. Ja. Det här är ju alltså, vad kan man säga, det är på samma sätt fungerar det här. Ja, på något vis. Det där är farfar på något sätt, va? Han var lite enklare liksom. Och så har sonen kommit här och blivit lite mer komplicerad. Ja. Ska vi visa upp dem? Du väntar så kommer man på det här viset, se det lite bättre. Ja. Det finns alltså matskålen fortfarande kvar. Mm. Och den här långa rackaren, va? Den här. Det är den gamla pilbågen liksom. Sen har de satt mer strängar på. För att få det att låta lite bättre. Och gjort det till ett riktigt instrument. Va? Ja, ja. Men vad är det som sitter där uppe i toppen på pilen så att säga? Ja, det är en skramla. Som varje gång jag slår på strängen, va, så. Ja. Så rasslar det. Det får, men de har klippt i en gammal oljeburk. Kan vi titta nära här? Det är sån här plåt alltså. Och så sitter det en massa såna här, ja vad är det? Små ståltrådar. Ja, ståltrådar som man satt i det. Det blir som en skallra. En skallra, ja. Bra, precis samma att det sitter princip. Ihop alltihopa. Ja, visst. Så behöver man inte ha massa olika saker Nej. Att bära på. Nej? Agneta, ni var alltså, du och Christer var i, ni var i Afrika. Mm. I Mali. Mali? Mali, ja. Var ni där länge? Ungefär ett halvår. Åkte ni dit för att studera instrument eller? Ja, delvis gjorde vi. Och för att hälsa på. Ni har några bilder med. Ja, ska vi titta på dem? Ja, det gör vi tycker jag. Jo, där ser ni Brema heter han. Det var han som lärde mig att spela det här instrumentet. Och han bor där nere. Där ser ni byn som han bor i. Den ser inte ut som våra städer eller sådär egentligen. Nej. Men det fungerar väldigt bra i alla fall. Ja, kanske just därför. Jo. Det står både hans och mitt instrument utanför hans hus. Det är mitt instrument som är det ljusa. Vi gjorde det ihop. Är det dörren där? Ja, du vet de har inga tjuvar där nere va? Så att de behöver inte låsa om sig, så de har en liksom en ställer upp mattan på dörren. Ja. Jo, där sitter han och spelar och jag ligger på mattan där och försöker lära mig att spela en slags skrapa som de ofta har till det här instrumentet. Jaha, den skrapan har... Den har Agneta nu. Ja, just det. Där sitter han och försöker och håller på och stämmer instrumentet. Vad heter han, sa du? Brema. Brema? Brema, ja. Brema Dumbia. Brema Dumbia. Och där står han utanför sin hydda och spelar det här instrumentet i full festklädsel, liksom. Full mundering som de har på sig när de spelar. Han har hästhår på huvudet och sina fina vita byxor och sådär. Säg, kan du säga en gång till vad det här instrumentet hette nu? Dosso. Mm. Gunni. Dosso Ngunni. Dosso är jägare. Aha. Och Ngunni betyder gitarr. Så det är jägarens gitarr. Men det här pratade vi lite om, Agneta. Vad är det du har? Det är just den här skrapan. Som oftast är kvinnoinstrument som kvinnorna spelar till. Jaha. Hur låter det? Det är ganska kraftigt typ i alla fall. Nu skulle jag, och jag tror att alla skulle vilja det, hemskt gärna höra. Kan ni inte spela lite tillsammans? Mm. Ja, jag gör det. Då får vi lyssna på det. Thank you.
tänker få resa till Afrika. Med flyg? Ja, flyga till Afrika. Det skulle man vilja. Ja, jag skulle då vilja vara den som körde planet. Skulle du vilja vara? Ja, jag hade tänkt. Pilot? Ja, det hade jag tänkt. Pilot? Du? Ja. Jag det klarar du aldrig. Jag är nästan pilot, ska jag för dig. Men vi ska titta på vad en riktig pilot gör. Låt oss kolla en pilot. Det här flygplanet ska åka till Köpenhamn. Det är putsat och fint och fulltankat. Här lastas passagerarnas väskor in. Passagerare kallas de som ska åka med planet. Men innan passagerarna får gå ombord så kommer piloterna och en av flygvärdinnorna. Check left side 290. Här har kaptenen och styrman satt sig längst fram i planet i förra kabinen och kollar nu att allting fungerar som det ska. 140 feet. Titta så många instrument och knappar som de måste hålla reda på. Och nu får passagerarna också kliva på. Ytterkläderna hänger man inte upp utan lägger på en hylla. Så stängs dörrarna både bak och fram. Innan planet startar måste alla spänna fast sig med ett säkerhetsbälte. Här frågar kaptenen om man får köra ut i startbanan. Och de som svarar sitter uppe i det här tornet allra högst upp. Så högt sitter de för att kunna se hela flygplatsen och kunna hindra planen från att krocka med varandra. Här säger han att det går bra att köra ut i startbanan. Tack, säger kaptenen. Då kör vi. Så plockar man bort bromsklossarna. Och ger tecken åt kapten att de är borta. Piloterna och de i tornet pratar engelska med varann. Och det gör de för att piloter från andra länder också ska förstå vad de säger. Nu ska planet strax lyfta. Kaptenen drar ratten mot sig när planet stiger. Högre och högre. Här kan man se hur planet stiger. Framför sig har kaptenen en flygkarta som man kan titta på. Även om det är dimmigt och molnigt kan han köra med hjälp av alla knappar och instrument.
Och om han ska se hur mycket flygplanet lutar mot jorden till exempel, tittar han på det här instrumentet. Det blå betyder himmel och det svarta jorden. Och det som ser ut som en spindel på mitten är flygplanet. Man får inte köra hur som helst i luften. Det finns osynliga vägar uppritade på flygkartor som piloterna måste följa. Och det börjar faktiskt bli ganska trångt i luften också. Särskilt i närheten av flygplatserna. När planet är uppe i luften börjar flygvärdinnan i det lilla köket göra ordning kaffe eller kanske saft eller något annat gott åt passagerarna. Titta så fiffigt man kan fälla ner ett bord och ställa saften på. Kapten kan också dricka kaffe. Han trycker in en knapp som kallas autopilot och då styr autopiloten planet en stund. Här ökar man farten. Och det här är hastighetsmätaren. Planet kör ungefär 90 mil i timmen. En bil kör inte ens 9 mil i timmen. Man styr inte bara med händerna i ett flygplan utan också med fötterna. Här går flygvärdinnan och ser efter att alla har det bra och sitter skönt. Titta så härliga molnen ser ut uppifrån. Och så kan man se marken långt där nere. Nu börjar planet närma sig Köpenhamn. Det gäller att styra rätt när man ska in på landningsbanan. Så är man framme i Köpenhamn. Varför är det så tyst? Vad tänker du på? Jag tänker på djur. Tänk vilka djur det finns i Afrika som man ska kunna ha hemma. Nej, det ska inte gå. Nej, det är jobbigt. Det är det. Ja, det är för dem är det inget mysigt heller. Nej. Jag måste ju vara ute. Men jag tänkte på en sak. Anders och djur. Kan jag ska berätta? Djur. Man kan ju träffa djur lite var som helst. Mamma är i badrummet och tvättar håret. Svante är på plan med de stora killarna och sparkar boll. Anders och pappa är ut och går. Solen skiner. Det finns blommor. Det luktar gott från träden. Man behöver inte ha jacka på sig. Bara en tunn tröja. Anders och pappa går till parken där det finns rutschkana och gungor. Anders gungar högt många gånger. Sen åker han rutschkana 1000 gånger. Sen tycker han inte det är roligt längre. Man blir så trött av att göra samma saker i ett streck. Kom, säger pappa. Så sätter vi oss på bänken och vilar ett tag. Bakom bänken finns det buskar och där är det fåglar. De kvittrar och bråkar och piper. Det var ett väldigt liv på fåglarna, säger pappa. Anders och pappa tittar efter vad det kan vara med fåglarna. Och då ser de katten. Åh, den är så liten och randig och jättesöt.
Åh, pappa, säger Anders. Titta, pappa! Anders vill ta i kattungen. Men då kryper den längre in under buskarna. Man måste lägga sig på knä för att kunna se den. Kisse, mise, kisse, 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 mise, kisse, säger Anders. För det ska man säga till katter. Hemma hos Kenneth har de en svart katt. Den heter Laban. Den är stor. Kattungen är nog rädd för dig, säger pappa. Men det är den inte alls det. Nu kommer den. Den har liksom särskilt korta ben och går långsamt. Den kryper, den smyger. Och nu är den framme vid Anders. Den sträcker fram tassen och petar på Anders ena hand. Tassen är mjuk. Åh, kisse, misse, kisse, säger Anders. Lilla kisse, missen. Och så försöker Anders lyfta kattungen. Och tänk, det går. Anders får lyfta den. Och den är inte klokt så skön den är. Sen sätter pappa Anders försiktigt på bänken. Och kattungen ligger kvar i Anders knä. När man tar den så surrar den. Den blundar också. Pappa, titta! Den sover! Viskar Anders tyst för att inte väcka katten. I solen sitter de så en lång stund. Katten sover. Och Anders blir också sömnig. Nej, säger pappa plötsligt. Nu måste vi gå hem och äta. Sätt ner katten nu så går vi hem. Men det vill inte Anders. Han vill hålla i katten jämt. Han vill ha katten. Pappa säger att det inte går. Det är säkert något annat barn som rör om katten. Kanske det är någon av dem som är i parken och leker. Det finns tre flickor och en pojke, en barnvagn och två mammor. Pappa frågar alla om det är någon av dem som rör om katten. Men det gör de inte. Ja, den har nog gått vilse, säger en stor flicka. Och så vill hon klappa katten. Men det får hon inte för Anders. Ja, jag känner inte alls igen den, säger en mamma. Jag har aldrig sett den förut. Ja, den har säkert gått vilse, säger flickan igen. Men den kan få vara hos mig. Anders håller hårt i katten så att inte flickan ska ta den. Men då tar katten ett skutt. Hopp, hopp. Och ser den nere på marken. Där gömmer den sig bakom Anders fötter. Jaha, säger pappa. Det är ju omöjligt att veta var den kommer ifrån. Den hittar nog inte hem själv när den är så liten. Man kanske får sätta in en annons i tidningen. Eller en lapp på anslagstavlan i Konsum. Grårandig kattunge upphittad. Ja, under tiden får vi väl ha den hos oss. Det är därför som kattungen får följa med Anders hem. Sen är det hemskt spännande innan man vet om de ska svara på annonsen. Oh, varje dag är de så rädda för att någon ska ringa och säga den grårandiga kattungen är våran. Men på hela veckan är det ingen som ringer. Därför får kattungen vara kvar hos Anders och Svante och mamma och pappa. Och alla tycker så mycket om den. De kallar den för Tusse. För det är så lätt att säga. Vi kan väl träffas nästa lördag, hörni. Det kan vi, ja, om ni inte har rest till Afrika alltså. Gösta! Men annars så träffas vi. Gösta! Ja, titta! Ja, är det kan man klappa där eller fattar?